Ja, här har vi Strandbild Incorporated. Vi håller på att expandera nu inför 2000-talet med barnafödande, och man har väl tryckt tillbaka fotografin lite grann sista tiden, ska man kunna påstå här. Mörkrummet har blivit ett temporär tvättstuga för blöjkläder. Ja. Men du använder... Nej, jag har ju för fan två riktiga durstar där borta, så lite våtbänkar och grejer, så att det går väl att få fart på det här igen. Nej, jag har ju en liten studio, eller vad ska jag säga, ett litet kontor, och det är liksom min filosofi då, att ha liten kostym, jag har låga månadskostnader, och på så vis så klarar jag mig ganska vettigt då. Så här har jag lite datorkraft då, som ska bli mer redan idag. Köpt en G4 till. Sen har jag arkiv och ljusbord. Det är jävla oreda, men jag vet ju vad jag har grejerna, men ingen annan vet ju naturligtvis. Jag har nästan inga uppdragsgivare. Det är väldigt sällan jag gör uppdrag alltså. Vilket ju är naturligtvis skönt och jobba helt fritt, men det är också väldigt osäkert. Jag har valt att jobba så då. De här bokprojekten då, har gjort att jag har rest väldigt mycket ut i världen. Och när jag är på de här resorna så tar jag även byråbilder som jag lägger in på bildbyråer runt om i världen. På så vis så får jag ut lite extra. Har du kameran med när du är på semester och när du är ledig på söndag? Nej, absolut inte. Jag är inte den som har en kamera med mig. Utan jag har till exempel otroligt dåligt med bilder på mitt eget liv, om man säger så. Om någon vill ha en bild på mig till en artikel, så har jag knappt någon bild. Då får jag gå ut och ta en då. Jag är civilingenjör från början, så att jag gick ju på KTH då, här i Stockholm i 4 år och gick maskinteknisk linje. Och sen jobbade jag som civilingenjör i 9 år. Men sen 1990 då så hoppade jag på foto på heltid. Mycket tack vare att min rygg pajade. Jag fick sådana problem så jag kunde inte sitta. Och man tycker att fotograf, det är ju ingen lysande grej heller. För alla fotografer har ont i ryggen. Men fördelen där är att jag kan alltså välja mina arbetsställningar. Jag kan hålla mig igång. Jag behöver inte sitta vid ett bord hela dagarna. Ja, jag har läst, och sen är det liksom trial and error. Så många fotografer tror jag är autodidakt. Jag tror inte att det är 50% som har gått utbildningar. Jag kände just att fota landskap, det kände jag direkt. Det var min grej det. Vet inte varför. Kanske är lite så ingenjörsmässigt det där, lite ordnat och kontrollerbart. Människor är mer kaotiska. Jag trivs inte att fotografera människor. Jag tycker det är för mycket parametrar och för mycket osäkerhet och slump som styr, och för mycket psykologi. Jag var ju helt galen vad jag gav mig in på för eskapader ute i fjällvärld och i skogar och grejer. Sånt som jag aldrig skulle göra idag. Jag klättrar till exempel halvvägs ner i ett vattenfall i Brudslöjans canyon i Jämtland. I totalt livsfall. Klättrar 50 meter, nästan lodrätt klippa, för att ta bort en sån här plogkäpp som hade åkt med smältvatten och hamnade och lyste orange mitt i forsen. Sen klättrar upp för att sen gå till kameran och titta och konstatera att nej, fan, det här är ju ingenting att fotografera. Så hade jag riskerat livet i onödan. Men så där var det mycket vattentramp då. Det är ju ganska vansinnigt som naturfotograf att bo i Stockholm. Men å andra sidan så, som jag sa, så gör ju inte jag någon sån här... Sällan att jag åker ut en dag och tar några bilder, utan jag åker bort längre tid. Och då kan jag lika gärna bo i Stockholm som om jag bor i Hälsingland. Det värsta i det här jobbet är att allting jävlas ju jämt. Det är Murphys lag jämt, det är Murphys lag. Det här var ju i Arizona för några år sedan. Han köpte den här för 4000 spänn. Ja, och så öppnar man den här jäveln. Ska jag använda poolfilter. Och så ligger den där plasten.
Och jag står och försöker dra den. Jag håller på så här. Och så jävlar. Flyger den ner. Rätt, nej, naturligtvis rätt på en sten. Första som hände. Jag hade inte ens fått det här filtret på kameran, va. Så mitt på en sten då. Så sitter det där skiten där. Och det. Hur kul är det på en skala? Det är väldigt tufft tycker jag. Och man får verkligen tänka sig för vad man lägger pengar på. Jag har till exempel inte haft riktigt råd att resa som jag skulle vilja de sista åren. Bildbyråmarknaden har ju tyvärr, den har ju kollapsat, minst sagt. För min egen del, om man tittar på i Sverige, så har min bildbyråförsäljning gått ner, säger sedan 95 har den nog gått ner med 80-85%, vilket är ju bedrövligt. Alltså det finns ingenting kvar, va? Det är ju portopengar man tjänar på bildbyrå tyvärr. I Sverige då. Men jag har några stora drakar ute i världen som bland annat Getty då. Som fortfarande går ganska bra. Som jag kan få pengar då. Det här från Skäralid i Skåne. Jag brukar åka varje år, varje vår, speciellt att fotografera lövsprickningen. Det här är precis innan löven spricker ut. Ja, här ser vi en bild på Monte Fitzroy i Patagonien, alltså i södra Argentina. Och det här är precis i soluppgången, ungefär 6:30 då på morgon. Man ser alpglöd som det kallas, det här röda ljuset på bergstopparna. Det här är 1990 i april i Monument Valley, Arizona. Och det är ett åsknedslag som slår rätt ner i ett berg framför mig. Jag försökte få det där åskan på bild, jag försökte rikta kameran i olika vinklar. Till slut fick jag bara någon snilleblixt att komponera en bild utan nedslag då, för det visste man ju inte att det skulle komma. Och så satte jag igång en lång exponering på 15 minuter och efter 5 minuter slår blixten rätt ner i berget framför mig. Det är ju svårt och det är det som är utmaningen, att någon gång så sitter den bilden där, va? Men det är inte ofta. Händer en gång per år. Får man vara nöjd.